Fuck a status driven car, bitch. Skate out my garage, I'm a star. Men vill du ha MP3-versjonen? Jag vet inte. Vi ska ha MP3-versjonen av den. Jag tror att min mamma. Och då blir det den där. Det står ju MP3-versjonen. Så jag bara kollar lite på den. Jag har kastat på den. Aida. Skulle du säga något? Har du tittat? Har du tittat eller? Up for my game, putting in work 24 hours is nothing.